Oh, jävlar vad nära. Han är galet nära på att träffa alltså. Ja, det är ju ett lag till i alla fall. Och det var inte ett skit här. Så det är en kista här under. Nedgrävd i marken var den till och med. En är nice. Knockad. Nice. Men det är en till där. Åh, han har träffat tre gånger med 30. Jaha, han dog där. Det är två lag här. Ja, nog att springa upp till samma ställe där han var, tror jag. Någon är på taket. Precis över dig. Inte jag. Nej. Han stack nog iväg också. Nu då han är inne i alla fall. Var det då en här ute gjorde det? Jag tror det var han du hade knockat på. Ja, det var det. Men det var en här, en till här, men jag har ingen aning var han tog vägen. Ja, ah, var det där uppe den var? Jag hörde en kista någonstans, men jag hittade den inte. Nej. Så kommer jag att sno den. Nej, det är lugnt. Fan, tyvärr har det varit någon annan. Kanske. Nej, ska vi sticka eller vi skiter i han? Ja. Han verkar ha gömt sig någonstans. Tror han redan har stuckit. Kan vara så. Ska bara ta den AR:en här som du hade. Så. Yes. Ah, är det till de husen nedanför då eller? Ja, kan vi ta. Jag såg en ramp där så det är säkert vattnet där men. Yes. Jag har bara en SMG och en sniper. Okej, bakom oss, bakom oss, bakom oss. Han finns inte längre. Okej, bra. Det var nog den snubben vi letade efter då. Ja, det var det tror jag. Samma skin i alla fall. Huset till höger. Är den. Upp på översta våningen var han. Han hoppade ner nu. Till höger bakom träna. Du ser han inte. Nej, det gör jag inte. Där är jag. Han är träffad fyra gånger. Med auto-snipen. Men inte auto, vet du. AR-snipen. Och ja. Härligt. En AR tar jag gärna. Det var ju massa kistor kvar här och sånt. Så. Okej. Okay. Uppe på taket nu. En är HS-ad. En till är HS-ad. Ska vi springa kanske? Ja, kan vi göra. Hur kom du ner dit så fort? Jag hoppade och byggde en ramp. Jaha, ja, ja. Jag hittade en skara här bara jag ska ta. Ja, gör det. Sen får vi nog springa va?
Ja, för ringen kommer ju nu, ja. Värst är att vi kanske kommer få dem där i ryggen. Med största sannolikhet, ja. En är 345 också, nere i den lilla basen där vi. Yes. De som vi sköt på det, eller typ 285, de skjuter med sniper nu. Att jag träffa dem här med ett skott. En av dem springer, eller har ramlat ner eller något. De är på väg mot lådan. Ja, så var det nu. Jävlar vad nära. Han är galet nära på att träffa alltså. Nu skjuter de från två håll. Nu skjuter en annan också på oss. Han som är 250. Är 350. Yes. Han har byggt en metallbas där nere. Och jag HS-ar han. Nice. Klonk. Men du vet, väntar vi bara nu så kommer de inte tvungna att ta sig hit. Ja, det gör de också. Ja, nu är de så illa tvungna att springa. Nu har de tagit två sådana dock. Mm. En är uppe vid trädet och en är nere i vattnet. Ja, jag tittar på han som är ensam här, som kommer nu. Han springer rätt mot oss. Ja. Och bygger. Han har ingen sköld, han som är ensam. Han är nere i vattnet och har träffat hur mycket som helst med. Jag tycker nästan vi borde aggra på dem där under oss. Ja, vi har ju han som är... Ja, han. Han som är ensam här. Han har ju ingen sköld heller. Är han under berget eller? Under rampen tror jag. Ja. Är då en i alla fall. Ja, du hittar han. Det är en scar här, men jag hinner inte stoppa den. Jag har bandage som du behöver. Ja, jag kan ta ett. Upp, ja. Ja, nu sticker potsen. Ja. Nu är det fight här under oss. Låt han ta den fighten. Om du inte känner för att du är säker på att ta ett skott. De är precis bakom trädet här. Okej. Okay. Du ser en liten bas som sticker fram, va? Ja. Här låg ju en buggy på. Och det var 10 skott i den snipern i alla fall. Ja, oh, nice. Jag har ett. Men de är två där nere, sen är det en ensam någonstans. Ja. Du har ingen launchpad, eller? Nej, jag tänkte samma sak. Nej, jag har inte det. Det är synd. Vad är han den ensamma killen då? Mm, jag har börjat titta efter buskar faktiskt. Ser du någon utav dem? Ja, han springer fritt där. Död. Knockar menar. Nice. Åh, vilket HS man då. Härlig. Nu är det sista killen alltså. Och det där var lite vågat, känner jag. Om man skulle skjuta sönder rampen. Det gör han nu. Ja, han är ner till höger. Nere vid det stora trädet där. Jag skjuter sönder det nu. Gör det. Där bakom han.
Han är HS-ad en gång. Härligt. Yeah boy! Det är bra, det är gött. 5 kills fick jag, vad landade du på? Jag fick bara 2. Vi sprang mest hela denna matchen skulle jag säga. Ja, visst det. Men en vinst är alltid en vinst. Jo ja, absolut. 3 assist fick jag också. Stort shoutout till Jumbo Mil. Gå in och kolla hans kanal också.